Ja, hej. Jag heter Roel Åkesson och vi förbereder nu också för Vacken. Det är en missionsinsats i Vacken den 29 juli till den 58. Vi kommer vara en hel vecka nere utanför Hamburg. Det finns en ort som heter Vacken och där har man världens största metalfestival med cirka 120 000 besökare. Och jag skulle gärna vilja be dig att fråga Herren om du ska kunna vara med på den här festivalen och möta människor. Vi kommer ha med Guds hjälp, så ska vi ha 20 000 metalbiblar där på olika språk. Tyska, engelska och spanska och polska. Resan och sånt kostar cirka 600 kronor. Sen kostar maten 700 kronor för en vecka. Så du kan vara med och vi kommer att dela ut, alltså som sagt var, den här bike, den här metalbibeln heter det. Metalbibeln kommer dela ut där, och vi var där för ett år sedan och fick ut 12 000 metalbiblar. Det är väldigt öppet och vi fick be med många människor. Fick dela ut bibelord. Så jag skulle vilja att du ber för oss. Att du också anmäler dig att komma med. Du kan titta här på Street Church hemsida, streetchurch.se. Det finns där en e-mailadress där du kan anmäla dig. Och vi behöver också resurser till det här. Vi har väl fått in cirka 10 000 meter, men vi behöver 10 000 till för att kunna dela ut det. Så du som vill vara med och ge en gåva, så kan du ge en gåva till Street Church. Och skriv Vacken. Och det är så att en 100-lapp är välkommen, och 500 och 1000 kronor eller vad något mer. Eller du är företagare som vill sponsra, så är det också jättebra. Vi behöver alla resurser vi kan få nu för Vacken. Det är en stor möjlighet för oss att vara där. Och vi har fantastiskt medarbetare också från församlingarna i ICH och Vilsta, som är precis i närheten. Vi kommer bo i en av kyrkorna där i ICH och där vi sover på nätterna. Sen är vi full action i Vacken på dagarna och även på kvällarna. Så var med och kom med till Vacken och gör Jesus känd i Vacken. Ska vi ha en fantastisk gemenskap. Vi kommer att bli cirka 70 personer. Så du är välkommen. Hör av dig snabbt så vi vet vem som kommer. Hej då! Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord.